Hjärtligt välkomna till det här webbinariet när vi ska prata om medberoende eller anpassningsbeteende som jag egentligen föredrar att kalla det. Medberoende blir lätt ett ord som klingar till att man ska leva med en alkoholist eller en missbrukare på något sätt eller att man är uppväxt med det. Det behöver inte alls vara så. Utan det kan likväl vara så att man, ja, som i mitt fall, är uppväxt i en medberoende familj. Där ja, det är liksom självklart att man ska hjälpa andra så att det faktiskt kan bli skadligt för en själv. Jag heter Frida Sandin och jobbar på Leva Sockerfri. Och vi ska tillsammans med Sockerskolan starta upp den här medberoendeskolan i april. Som är helt nytt, där vi verkligen ska kliva in och titta på det här. Vad har vi för anpassningsbeteenden egentligen? Hur påverkar det livet och vad kan man göra åt det? Jag har själv gjort en ganska gedigen resa kring det här, gör fortfarande. Det här är ingenting som man bara liksom löser på en kvart. Men det är jättehäftigt när man börjar göra den här resan och verkligen sätta sig själv i första rummet och titta på och sätta gränser till exempel. Jättespännande det. Vad är då ett medberoende? Eller anpassningsbeteende då? Så typiska kännetecken har jag spaltat ner här. Och det är framförallt att man sätter andra människor före sig själv. Och det är klart att det är en fin avvägning på när man är omtänksam och när man är medberoende. Eller att man anpassar sig för mycket. För det är en jättefin egenskap att vara, att bry sig om sin omgivning. Absolut. Men för många av oss så blir det, man brukar kalla det att man anpassar sig till döds. För att det blir ett sjukt beteende helt enkelt kring, alltså lever man med en missbrukare så blir det ju lätt att man går in och liksom lösa allting runt omkring. Att gå in och kontrollera andra, att kanske skydde sin beroende person genom att inte gå på middagar när man vet att den personen kommer att bli onykta till exempel eller vad det nu kan vara för någonting. Men det handlar om att liksom sidosätta sig själv för någon annans skull helt enkelt. Väldigt många medberoende har en negativ självkänsla och det beror mycket på att vi är så vana att hjälpa andra människor så när vi inte gör det så är vi inte good enough helt enkelt. Det blir en negativ spiral där. Många är empatiska och väldigt trofasta. Hjälpa till ja, in i kaklet liksom. Det är väldigt svårt att få säga nej. Och det ligger ju i sakens natur om man ska hjälpa andra. Blir det så? Kan inte sätta gränser. Vi söker oss gärna till människor i behov av en. Och har du ett medberoende så känner du säkert igen dig i det. Både i kärleksrelationer och kompisrelationer. Och kanske föräldrarrelationer och så där, eller till sina barn. Ja, barn väljer, föräldrar väljer man inte så. Men ja, det är lätt att hamna i med människor som har behov av en helt enkelt. För då får man ju vara behövd och viktig. Många har svårt att prata om känslor också. Det har jag tyckt mig att inte ha. Men jag inser så här på senare år att jag har inte svårt att prata om känslor. Men jag har svårt att känna vilket som är mina egna känslor. Och vilket som är andras känslor. Den är också väldigt intressant. Vad är det som händer här då? Ja, men på något sätt är det ju en omsorg som går snett. Som jag sa förut så är det en otroligt fin egenskap att vara... Att kunna anpassa sig efter andra och vara omtänksam och omsorgsfull. Men när det gäller medberoende så har det gått snett och blivit för mycket. Liksom. Det kan till och med vara så att man tar ansvar ifrån andra människor. Tar ansvaret för det som andra människor borde göra. Det har jag gjort jättemycket utan att överhuvudtaget ha insett det själv för nu. Det här speglar sig väldigt ofta, eller det är ofta brister på spegling i uppväxten. Om man inte vet vad som är good enough, om man inte får lära sig det från början så är det väldigt lätt att hamna i att bli medberoende. För då vet man inte liksom när man är lagom.
Det behöver inte vara så, men det är vanligt. De flesta som har en komplicerad uppväxt, utan att säga vad den är, för det är olika fall, hamnar i medberoende, men man kan få det av andra anledningar också. Men det skapar hur som helst negativa mönster som gör att vi inte mår bra och som påverkar vardagen hela tiden faktiskt. Väldigt många beslut och bara hur vi lever ligger liksom i det här. Och vi kan vara medberoende till alla möjliga människor. Det ligger ju oftast närmast till hands och varit i familjen. Men det kan lika gärna vara till vänner eller en chef eller vad det nu kan vara. Liksom. Det kan vara till alla möjliga människor där man hamnar i dysfunktionell relation kan man säga. Lätt att hamna i det med människor som, ja, men som är i behov helt enkelt av en. Och det blir också lite skönt att vara behövd. Liksom. Ingången är absolut genuin oro och inkännande. Så att det är inte fel, men det blir väldigt fel för den som är medberoende. För att någonstans på vägen så går man sönder. Det går inte att anpassa sig efter andra människor in i kaklet därför att man går sönder på vägen. Och det är otroligt vanligt förstås att man då kliver in i andra beroenden som socker till exempel eller alkohol för att orka leva så här. Så kliver man in och äta till exempel för att orka med och finnas för alla. Det finns några så här klassiska medberoendemönster som man pratar om. Och det här är kommet ifrån CODA som är en 12-stegs organisation som jobbar med medberoende. Det finns ju flera 12-steg som jobbar med medberoende. Jag tänkte att jag skulle gå igenom de här mönstren så kan ni fundera på om det här stämmer in på er. Liksom. På kursen sen så har jag tänkt att vi ska djupdyka i de här mönstren och verkligen titta och vända och vrida på att ja, men så här beter jag mig. Och det påverkar mig på det här sättet. Så kursen kommer inte att vara att vi kliver in och börjar läka alla sår, liksom, utan den är mer att få upp ögonen för vad landar jag i det här. Som sagt, det här är ingenting man gör på en kvart, utan det tar ju tid. Men det är jättehäftigt, som sagt, när man börjar se de här mönstren och inse att men det här håller ju inte, det här blir ju inte bra för mig. Det är jättelätt att bara trilla tillbaka och trilla tillbaka i det här, men när man blir får upp ögonen för det så är det en riktigt spännande resa. Jag ska gå in lite grann på de här mönstren en och en. Det finns ett frågebatteri bakom de här som jag inte pratar om nu, men ja, det finns liksom flera frågor bakom de här fem mönstren som vi pratar om på kursen sen då. Ett av mönstren är förnekelsemönster och det kan vara till exempel att jag har svårt att veta vad jag känner. Det är lätt att jag hamnar i att veta vad jag verkligen känner utan jag hamnar kanske i andras känslor. Så det blir liksom, ja, man känner det andra känner helt enkelt. Att man är ja, totalt osjälvisk och kliva in i andras välmående till exempel. Det kallas för förnekelsemönster. Självkänsla, det är redan sagt, oftast väldigt negativ självkänsla hos medberoende. Och självkänsla har ingenting med självförtroende att göra. Jag har ett väldigt gott självförtroende. Det är inte där problemet sitter. Utan jag vet att jag gör bra grejer. Men när det handlar om hur jag är som person, om någon säger att det där gillar inte jag hos dig, eller ja, det är inte så ofta folk säger så, men när det kliver liksom in och blir personligt, då kan jag bli hur liten som helst. Och det är det som är självkänslan, det är hur jag är som person, inte det jag gör. Vid skillnad i det. Det är en färskvara. Så självkänslan behöver vi jobba med hela tiden och vi kommer att göra det på kursen också har jag tänkt. Att få in lite med det här med att
att jobba med vår självkänsla. Vi har en hel kurs för det som är 10 veckor faktiskt. Så att det här är inte heller någonting man gör på en kvart. Men man kan i alla fall börja och titta på vad man kan göra. Det finns en hel del ganska små knep som gör det bättre. Anpassningsmönstret då, vad handlar det om? Jo, det handlar om att alla andra går före dig. Så vi ställer upp om och om igen, även när vi inte får någonting tillbaka. Så det kan vara liksom, ja men svärmor tar vi som exempel, som kanske bara är en pain in the ass och liksom aldrig ger någonting tillbaka, men man är ändå där och hjälpa till. Eller det kan ju vara vem som helst, men vi finns där ändå liksom. Vi ställer upp för människor som inte är vårt ansvar. Det kan vara en granne eller någon i periferin som egentligen inte behöver oss. Eller ja, som borde ha andra människor, men vi går ändå in och hjälpa till. Min mamma är specialist på det här. Hon har ett helt gäng gamlingar oftast som... Vi har inga gamlingar kvar i släkten, men hon har en massa andra gamlingar som tycker väldigt mycket om henne och då kliver hon in och hjälper till. Superfina egenskap, så länge det inte skadar henne själv, vill säga. Ja, som jag sa, det är lätt att ta till någonting här, äta något eller så för att orka den här anpassningen efter andra. Kontroll är också väldigt vanligt hos medberoende. Det kan vara att man har en känsla av att ja, men den här personen fixar inte det här utan mig. Jag behöver finnas för att den här personen ska klara det här. Typisk kontroll. Vi kanske till och med är ganska manipulativa och övertyga andra i hur de bör tänka och vad de känner. Eller vad de bör göra. Vi kan ge otroligt frikostigt med råd och vad andra ska göra. Vi kan till och med gå in och boka tider hos läkare till exempel, eller vad det nu är. Jag är jättespecialist på det. Går in och hjälpa till mer än vad folk faktiskt har frågat efter. Vi levererar med guldkant. Liksom. Och det här kan ju bli lite, man kan ju bli väldigt förbittrad av att dels att någon inte faktiskt vill ha den hjälpen. Men också att man levererar i familjen till exempel. Man levererar och har tänkt ut någonting. Det kan vara en middag, säger vi. Och så har man verkligen anpassat och att alla ska vara nöjda. Och sen så får man inte någon återkoppling på det, för det är inte vad de har bett om. Och där har jag liksom trillat ner i ett hål många gånger, att jag har levererat saker och blivit så himla besviken på att det inte är någon som är tacksam för det. Men de har inte efterfrågat det oftast. Och det vet man ju med sig själv, man blir ju inte lika tacksam för någonting som man inte har, man kanske inte ens vill ha. Att vara behövd i en relation till andra är också viktigt ofta för en medberoende. Vi behöver känna det liksom. Så finns det ett mönster som kallas för undvikande mönster och det handlar om att man gärna dömer vad andra tänker, säga och gör. Att man själv sitter inne med lösningen på något sätt. Man kan undvika all ja, både känslomässigt, fysiskt och sexuell närhet för att få upprätthålla en distans liksom. För att det blir det kommer för nära inpå. Vi kan också använda en indirekt och otydlig kommunikation för att inte få konflikt helt enkelt. Och jag säger inte att ni behöver känna igen er på allt det här. Det gör inte jag. Några är helt klockrena och några känner jag inte igen alls. Så vi, precis som med allt annat så är vi ju olika liksom. Så ni kanske liksom känner, ja men check på den, men nej, det, så där är jag inte alls. Och så kan det vara, det är inte konstigt med det. Jag tänkte jag skulle ta några bitar om hur det kan bli så här. Alltså vi är ju alla uppväxta på olika sätt. Och det spelar egentligen ingen roll. Alltså det är ju vad det är. Vi är uppväxta på olika sätt. Vi kan vara uppe i det vänstra blå hörnet här där vi kan ha en dialog att när du gör så här så upplever jag det här. Så att det blir liksom att man går tillbaka till sig själv. Där är det väldigt respektfullt. Och varmt. Och
förmodligen inte lika stor risk att man hamnar i ett medberoende här. Utan då har man liksom, ja, men den här självkänslan till exempel med sig. Vi behöver inte kontrollera andra människor för att vi vet att alla kan ta ansvar för sitt till exempel. Den nedre är fortfarande respektfull, men lite svalare. Man pratar inte så mycket känsla kanske. Man har inte pratat så mycket alls sånt, men man har haft en bra uppväxt, men man har inte pratat känslor eller så. Där kan det ju absolut bli, det är svårt att förstå då som ett barn hur man ska bete sig gentemot andra till exempel om man inte pratar om sådana saker. Tittar vi på högra sidan här så är ju högst upp är ju liksom mer, ja, när vi pratar om våld i nära relationer, mycket skrik och gap och det står ett barn här någonstans och vet inte alls vart de ska vara eller var de ska ta vägen liksom. Tar mycket ansvar förmodligen. Och konflikter kan bli väldigt mycket att du är så här och så här. Jag blir så arg när du är liksom. Här trycker vi ner varandra. Helt enkelt. Eller också i det här svalet då, där man inte, alltså man är osams men man pratar inte om det. Så alla kan ju plutta in sig någonstans här och man kanske har lite av varje också. Men många av de här familjekonstellationerna ställa till det för oss. Där vi inte liksom riktigt blir speglade i vad som är rimligt och vad som är normalt, eller vad vi nu ska kalla normalt. Men vi blir helt enkelt inte speglade i vad vi behöver, om man säger så, för att bli vuxna, ansvarstagande människor. Det finns en del böcker om det här med medberoende. Det finns en gammal klassiker, Flodhästen i vardagsrummet till exempel, som tar upp det här som jag ska prata om härnäst. Finns det också en bok som, jag vet inte hur ny den är, men jag läste den ganska nyligen och den var fantastisk. Den heter Res dig och läk ditt medberoende. Det är Madeleine Svart som har skrivit den. Jag tyckte den var helt magisk, jättebra bok. Den finns på levasockerfri.se nu till bättre pris än på andra poppar. Den kan jag verkligen rekommendera. Jag tyckte den var jättebra och den tar bland annat upp det här med hur det blir när vi som barn ja, inte riktigt som sagt blir speglade utan vi behöver gå in och ta ansvar för familjen på något sätt av någon anledning. Det kan vara föräldrar som jobbar mycket, det kan vara föräldrar som inte är där känslomässigt, det kan vara missbruk eller psykisk sjukdom eller vad som helst. Det behöver inte vara dysfunktionellt. Jag har inte växt upp dysfunktionellt, men min mamma är väldigt medberoende på grund av att hon har växt upp. Hon fick bli vuxen väldigt tidigt och ta hand om familjen på grund av fysisk sjukdom. Och det har liksom har ju gjort för med henne helt enkelt och därmed mig. Så att jag har ju klivit in i framförallt i den här hjälparrollen då. Vi kommer att prata mycket mer om det här på kursen, men det finns fem olika vad ska man säga, personlighetsdrag som vi kan ta oss an när det är så här. Hjälten, det är det här barnet som ska kliva in och vara liksom, ja, men se till att familjen fungerar, att ta för mycket ansvar, så där till exempel. Och alla de här personlighetsdragen ställer ju till det för oss när vi blir vuxna och skapar mycket medberoenden. Och det kan också skapa att man dras till missbrukare till exempel. Men de är ju också, alltså när vi får upp ögonen för det här med hur man har betett sig så kan man ju faktiskt läka det här också. Det är det som är så himla häftigt. Syndabocken, den vet ni ifrån klassen när man var liten. Det var alltid någon som var styrig och bråkig och fick skulden för allt liksom. Det kan vara en grej som man tar på sig i en familjeroll för att ja, då behöver inte mina föräldrar ta skulden utan jag tar den liksom.
Det kallas för syndabocken. Det osynliga barnet, eller tapetblomman brukar man kalla det för också. Det är det här barnet som inte syns, det bara glider med. Och det är också en strategi för att, ja men, ja, vi har ju i alla fall, alltså det kan vara som förälder att, ja, men Frida har vi ju i alla fall, hon gör i alla fall vad hon ska. Henne behöver vi inte ta något ansvar för, liksom. Eller inte ansvar för, men att, ja, det är easy going liksom. Och det skapar ju också väldigt mycket som vuxen, att man drar sig undan konflikter till exempel. Man blir lite osynlig helt enkelt. Clownen känner vi också till, har alla klassar också. Barnen som alltid ska spexa. Och det blir ju, kan ju ses som ganska oseriöst när man blir vuxen sen. Men om man får till det här på ett bra sätt så blir det en väldigt social människa som mår bra i sig själv. Vi har också hjälparen som stämmer in på mig väldigt mycket. Och det är ju den här fixaren i familjen som ställer upp för alla. Blir högst troligt medberoende. Men fixa och trixa för att familjen ska funka. Liksom. Ställa upp på allt och alla. Så att ni känner säkert igen er i någon av dem. Behöver inte vara så, men vi tar ofta på oss roller. Liksom. Man behöver inte alls vara medberoende för att göra det, absolut inte. Men vi har ju alla familjesammansättningar som är mer eller mindre sunda. Liksom, och det är inget konstigt med det. Men för vissa av oss kanske man behöver läka det här och inte gå på i samma liksom. Är det inget problem? Ja, men då är det inget problem. Då är det ingenting att göra något åt. Men att vara den här konstanta hjälparen till exempel som jag är, det har ju faktiskt skadat mig och min familj. Så den har jag behövt bryta och mår mycket, mycket bättre idag. Även om jag har varit sockerfri i 10 år. Jag hade inte kunnat gjort den här medberoenderesan tror jag utan den sockerresan. Men det är klart man kan vara medberoende utan att vara sockerberoende, absolut. Alla dagar i veckan. Men jag har inte kunnat ta tag i den här resan egentligen förrän nu. Skillnaden mellan hjälten och hjälparen. Hjälten är mer en fixare egentligen som ska se till att det kommer mat på bordet och sådana saker. De är ganska lika tycker jag. Men hjälten är mindre medberoende tänk liksom. Hjälparen är verkligen extremt medberoende tänk. Ja, det kanske inte var något bra svar, men de är väldigt lika. Hjälparen är mer sköta saker off-grid så att säga. Hjälten är mer synlig skulle jag säga. Jag har båda två i mig. Men det här pratar vi mycket mer om på kursen och verkligen gå in i det här och titta på vad har jag för någonting och är det någonting som jag vill ha eller är det någonting jag ska göra mig av med? För att allt med medberoende eller anpassning, alltså det finns ju mycket fina bitar i det också som vi inte ska in och peta på. Men det finns också bitar som faktiskt gör livet ganska jobbigt. Och de kan vi jobba med. Absolut. Att börja sätta gränser är ju en extremt bra början. Att bara börja fundera på, men när vid vilket tillfällen är det som dina gränser inte respekteras? Det kan du börja klura på. Och när respekterar du inte dina gränser, dina egna gränser? För det gör vi oftast inte heller som medberoende. Utan vi kan säga att så där beter man sig inte mot mig. Och så gör de det i alla fall. Och det intressanta är att det här är ju också vad vi visar våra barn. Om man är i en relation till exempel som inte är hälsosam. Så visar vi våra barn att det är okej att bete sig så. Och då finns det stor risk att barnen också hamnar i sådana relationer. För det är det som är rimligt liksom.
Så att sätta gränser är en superbra början att fundera på liksom hur nästa gång det här händer, hur ska jag agera istället? Det är svårt att göra själv. Jag har ju använt mig av vänner väldigt mycket det senaste året. Varje dag pratar jag med vänner om det här. Jag har lärt mig otroligt mycket om mig själv det här året. Det är jättespännande och jobbigt givetvis. Men det är absolut värt all möda för att komma vidare i livet liksom, och verkligen se vad jag behöver. Bara att kliva upp på morgonen och fundera på vad behöver jag idag? Den har liksom aldrig funnits i min värld förut. Det finns en annan lösning man kan ta med sig på vägen. Det kallas för savoring. Som ni kan ta med som en liten hemläxa eller så. Där man faktiskt bara börjar lägga märke till vad som är positivt i livet. Och ett sätt att göra det är ju att när man är irriterad på någonting eller här vardagligt, ni vet, man står i bilkö eller snöar ute eller vad det nu kan vara. Att man faktiskt bara får stanna upp och är här och nu med att, ja men hur luktar det? Vad är det jag hör? Och hur känns det här? Sådana frågor gör att vi hamnar här och nu istället för att bara muttra på om vädret eller vad det nu är för någonting som vi ändå inte kan påverka. Så det är ju ett sätt att se det positiva. Jag pratade med en vän igår som går igenom en tuff period som sa en bra grej, att när det händer förändringar i livet så kan man ju välja och tycka att det är skitläskigt. Och gå in i en känsla av rädsla eller att känna sig lost liksom. Eller också kan man se det som att det är ett äventyr på väg där man faktiskt bestämmer själv var man ska ta vägen. För det är bara vi som bestämmer hur livet ska se ut. Sen har man lite grejer att förhålla sig till med barn och familj och sådana saker och jobb och så. Men det är ingen annan som bestämmer hur du ska leva ditt liv trots allt. Utan det är bara vi själva som gör det ju. Vi kan också tänka och fokusera på nostalgi istället för nostalgi. Och det betyder på här och nu. Vad är roligt nu? Istället för att lägga att det var bättre förr liksom. Ni får gärna testa det här. Bara testa med att skriva ner positiva saker som ni lägger märke till. Det kan vara att skriva tacksamhetsdagbok eller stolt, vad man är stolt över eller bara sånt som är positivt för att det ändrar ens mindset. Som medberoende är det väldigt lätt att hamna i offerkofta-roll, vilket jag har gjort jättemånga år. Att man tycker liksom att jag är värd bättre. Och det är jag ju, men det får inte bli negativt, att man bara går och drar i det och tycker att man är orättvist behandlad, som jag har tyckt länge. För det är bara jag som kan göra någonting åt det, liksom ta ansvar för mitt liv. Jag startar som sagt med Beroendeskolan i april, 18 april, och då har jag tänkt att det blir mellan 6 och 8 i 6 veckor på torsdagar. Jag har tänkt att det blir förinspelade föreläsningar. Inte till första gången, men till de andra gångerna tänker jag. Och där man tittar på den innan, det ska inte vara någon lång föreläsning, men en introduktion kanske på 30 minuter eller så. Och sen lägger vi, och det, anledningen till att jag tänker så, det är att man tar kunskapsbiten färdig i spelet och sen kan vi lägga de här 2 timmarna på att faktiskt prata om lösningar framåt och diskutera liksom i smågrupper, diskutera, ja men titta på sina beteenden kring det här och lösningar på hur man kan göra framåt. Så det är min plan med Beroendeskolan. Den är som sagt ny jag har en del anmälningar redan så att men det finns platser kvar, så ta gärna QR-koden så kommer ni rakt in på Medberoendeskolan och så kan ni läsa mer om hur jag tänker kring det där. Men 18 april drar vi igång med det här, så jag hoppas att vi ses
ses på den för er som behöver det här.